Du ska ju sätta ihop rätt kompetenser. Det Mm. hjälper inte att du har 11 bra målvakter och ger dem bra energi. Du ska ha 11 olika spelare. Nej, men det där är ju väldigt sorgligt. Jag skulle ju förvänta mig att Sverige var mer föregångsland på den punkten. Det var en kvinna som jag liksom fick kontakt med och frågade henne liksom, vad är det som händer? Och då så säger hon så här till mig, helt ärligt, det sitter team här och undrar om de verkligen har valt rätt person. När du har varit på sådana Jättemagiskt. höga positioner Mm. som vd för Telia och vd för Microsoft, är det lika lätt att bygga ett lag i de positionerna? Principen är väldigt mycket detsamma. Det handlar om det finns något absolut magiskt tycker jag, att genom att få människor att jobba tillsammans så kan man göra någonting som man faktiskt inte trodde var möjligt. Mm. Hej publiken! Här är livepodd ifrån DHLs trailer och det är ifrån Åre Business Forum. Och podden heter Gymtopia. Jag heter Håkan Lundqvist och ni ska vara jättevälkommen. Och vi är glada att ha dig här, Helene Barnekow. Jätteglad att vara här. Ja, kul att du kunde komma och ta dig tid och snacka med oss lite grann. Ja. Det ska bli spännande. Ja. Du, Helene Barnekow, presentera dig själv och vad du har för bakgrund. Mm. Ja, men min bakgrund, jag är då från Skåne som man kan höra efter ett tag åtminstone. Ja. Och har i princip jobbat 30 år i techbranschen. Lite grann av en slump när jag halkade in där och sen kunde jag aldrig riktigt lämna. För jag är då inte ingenjör utan jag läste internationella ekonomlinjen. Jobbade väl nästan 20 år internationellt och i svenska, japanska och amerikanska bolag och kom sen till Stockholm för 10 år sedan. Så dess bor jag i Stockholm. Ja. Mina senaste 2 jobb i Stockholm var med vd för Telia Sverige och vd för Microsoft Sverige. Och nu är jag då icke-operativ, eller inte så operativ, så jag jobbar i styrelser, jobbar med ledarskap, vilket är min passion, inom ramen för Gaia Leadership. Ja, för det är ledarskap vi ska prata om. Ja, Jag måste fastna vid en det sak, passar för du mig sa bra. att du halkade in. Halkade in, Jag tänkte, verkligen. hur gör man det? Ja, men det var verkligen halka in, för det här var början på 90-talet, vilket ju låter som en slags stenålder när man står här idag. Men jag var faktiskt vuxen då. Det är så skönt när man ibland träffar personer som kommer ihåg 90-talet. Nej, men, och jag hade just internationella ekonomlinjen och de flesta hamnade på bank eller snabbrörliga konsumentvaror, Unilever, Procter & Gamble och sådär. Och jag höll på att flytta runt för jag ville bara utomlands och hamnade på Malta och där satte Microsoft upp en sån här sold distributor och då anställde man mig. Okej. Och det här var 90, vad det nu var, 93 eller något sånt där. Ja. Och då på den tiden använde vi ju verkligen ingen mjukvara. Det var ju liksom ingen som riktigt använde. Det fanns ju inte ens internet. Nej. Inte publikt. Nej, det gjorde det inte. Nej. Så att jag hamnade in av en slump på det och tyckte det var helt fantastiskt. För då upplevde man ju att ganska snart så såg man ju att oj, det här kommer ändra allt. Det kommer ändra hur vi kommunicerar, det kommer ändra hur vi arbetar, det kommer ändra hur vi inhämtar information. Så att jag fastnade för det och sen halkade jag in i mobiltelefonrullan efter det och då var mobiltelefonerna helt nya. Så då lärde jag mig det. Ja, kul att du säger det. Jag hade också en sån här stor tegelsten. Ja. Och den enda jag kunde ringa var min brorsa. Ja, exakt. Jag brukar säga det också. Jag hade mobiltelefon men ingen jag kände hade en. Så att man fick bara ringa dem hemma. Och vi ringde varandra och pratade väldigt kort. Vi sa, hej hur mår du? Jag mår bra. Det kostar 1960 men nu lägger vi på. Så. Det var ett du tag var som sedan. i lejonets kula kan man säga, i start. Det blev verkligen så. Och det var ju helt fantastiskt. Alltså, det är ju ett extremt läromoment, verkligen. Och när jag började på Ericsson med mobiltelefoner så var det ju i princip bara ingenjörer runt omkring mig. Ja. Och bara män förstås. Bara män och bara ingenjörer. Ja. Du var inte ingenjör, du är kvinna. Och jag var definitivt inte man heller. Det var den matchen då. Ja. Nej, men det var, jag ska säga att det var... Jag kommer ihåg att jag sa det till min chef då att det var min första riktiga kulturchock och då hade jag ändå jobbat i ett antal olika länder. Därför att det var så väldigt annorlunda. Annorlunda som kultur, annorlunda som allting. Men sen blev det ju helt fantastiskt. Det har ju definierat hela när jag väl lärde mig. Där har ju kommit många av mina lärningsmoment. Det här att man verkligen går in och förstår någonting men också hur jag fastnade i det här med kund. För jag var ju den enda som inte var ingenjör så att mitt bidrag var ju att tänka kund. Ja, men du Och kommer in med ett använda annat nytta. Helt annat perspektiv. Ja. Nej, så det var ju helt fantastiskt och så fick man vara med på det var ju en typ av revolution faktiskt av hur vi kommunicerade. Vad häftigt. Du pratar om lärande. Fick du lära dig den lätta vägen eller var det ibland den hårda vägen? Ja, det var ju lite blandat för att det var ju en ganska tuff kultur att komma in i. Igår så träffade jag någon som jobbade på samma produkter som jag jobbade på men som satt i Kumla där vi hade fabriken. Och jag åkte upp och ner till Kumla och skruvade mobiltelefoner i början för att lära mig ett sätt som gjorde att man blev accepterad, att man faktiskt förstod vad man gjorde.
Så lite var det att lära sig den hårda vägen faktiskt, för att man inte riktigt det fanns ju inte sånt som mångfald i de organisationerna och sånt på den tiden. Det var ju väldigt likriktat. Antingen var man hårdvara, mekanik eller mjukvaruingenjör, i princip elektronik. Men var du redan då intresserad av ledarskapet eller hur väcktes Ja, men det liksom? är också en väldigt bra fråga. Nej, men det var jag nog utan att jag egentligen har satt fingret på det. Så det var inte så att jag gick och tänkte att oj, om jag lyckas med detta så kan jag en dag bli ledare eller chef. Chef sa man ju framförallt på den tiden. Så det var inte så att jag gick och tänkte på det. Men sen hände det så att jag 97 blev befordrad, och då hade jag funderat på det någon gång, att det var inga kvinnor som blev befordrade. Det var verkligen inte en enda kvinna som satt i ledningsgrupperna där runt omkring. Det var många ledningsgrupper på den här tidpunkten. Och då blev jag befordrad och fick ett jätteroligt jobb. Och då hade jag ju, som jag ofta pratar om, växt upp på en fotbollsplan. Och där hade jag praktiserat ledarrollen. Både som en del av Växte ett upp på en fotbollsplan? Ja, i princip. Nej, jag hade föräldrar och jag hade ett hem. Jaha. Men jag, Jag får för sig att du var fotbollstränare. nej, men Nej. jag var på fotbollsplanen nästan varje dag i veckan. Okej. Och också tränade andra lag, tränade tjejlag Okej. och var ledare. Och där hade jag ju gått mina första ledarkurser. Det fick man ju faktiskt göra inom Skånes fotbollsförbund, vilket ju var fantastiskt. Och även fått praktisera det och tyckte att det var väldigt roligt. Så när jag fick mitt första ledarjobb så var det inte så att det fanns en massa supportsystem, men det jag kunde luta mig mot var ändå att jag tänkte att ja, men jag har gjort det här, jag har ju byggt lag. Jag har ju gjort lag som har trivts tillsammans, gjort bra saker, vunnit serien. Och det var ju det som jag byggde på. Men då hade inte jag kunnat säga att, om du hade frågat mig då så hade inte jag sagt att ja, men jag ska ha en ledarskapskarriär. Det hade jag aldrig definierat upp liksom. Nej. Men allt eftersom jag gjorde mer och mer så blev det roligare och roligare. Så det är Hela någonting som tiden. det växer fram hos dig? Absolut, verkligen. Ja. Vad är Jättemycket. vad skulle du säga är det för drivkraft då hos dig när du liksom börjar komma in på det där spåret? Vad är det för drivkraft? Ja, men alltså den som jag tror, det finns något absolut magiskt tycker jag, att genom att få människor att jobba tillsammans så kan man göra någonting som man faktiskt inte trodde var möjligt. Och om man då bara liksom tar en liten analogi med lagsporter i Sverige, det är ju fascinerande hur vi är ett sånt litet land och kan faktiskt i många lagsporter besegra länder med betydligt större humankapital, dyrare spelare, mer proffs, alltihopa, och ändå kan man vinna. Och det är ju det som är magin med ledarskap. Om du verkligen är passionerad och seriös med ett ledarskap så kan du nästan skapa vad som helst. Och du kan nästan vinna vilken match du än vill, vare sig du är privat eller offentlig ledare. Och det har fascinerat. Så när jag liksom kom in och förstod det där riktigt så har den fascinationen har aldrig lämnat mig. Jag står och tänker på Hamrén när han var förbundskapten för svenska landslaget. Då sa han så här att det enda vi gör här är att bygga en bra energi. Ja, jag älskar det. Vi utbildar inga fotbollsspelare för alla kan Nej. redan livet. Ja. Ja. Är det så i ledarskapet Ja, men också, i stora företag? Nej, men Människor kan sina saker, de behöver bara blomma och de behöver bara få förtroende. Jag tror att jag älskar när man gör det så enkelt. Jag tycker att det är en väldigt, väldigt bra förenkling. Men om man tar den liknelsen, om du ska först sätta ihop rätt kompetenser. Det hjälper inte att du har 11 bra målvakter och ger dem bra energi. Du ska ha 11 olika spelare. Och så är det ju precis i en ledningsgrupp eller i ett lag också. Mångfalden. Du ska ha kompetenserna, och sen så ska du skapa energin, och jag tror därifrån har jag fått mycket av en inkludering också, för att när jag tränade tjejlag var det 2 tjejer som inte kände sig inkluderade. Ja, då var det som att spela med 9 spelare. Och så är det också i en organisation. Är det 2 personer som inte är inkluderade och du har 10 personer som du betalar för, ja men då har du egentligen 8 spelare som jobbar för dig. Så hela det här fokuset på att, precis som du säger, plocka in personer som duktiga fotbollsspelare på rätt platser med den typen av mångfald, skapa energin och se till att alla känner sig, vet vad vi ska och känner sig inkluderade. Det är men har du varit på jättemagiskt. sådana höga positioner som vd för Telia och vd för Microsoft, är det lika lätt att bygga ett lag i de positionerna som det är att bygga ett fotbollslag på plan? Ja, men det som är... Det är svårt. Ja, nej, men precis. Lätt eller svårt. Det som är, jag skulle säga att liksom principen är väldigt mycket detsamma. För det handlar verkligen om människor som det handlar om att ha människor som vill vara med i det laget och som har den typen av kompetens och som sen faktiskt vill investera för att vara med i laget. För det måste man göra. Det är inte bara ledare, utan man måste vilja investera för att vara med i laget. Vi pratar om lust. Lust är jätteviktigt. Alltså den här, jag vill vara här och jag vill vinna med det här laget. Den är jätteviktig. Och har man det så tror jag inte egentligen att det är svårare att bygga ett lag i någon av... Sen är det ju
möter man ju en kontext som kan vara olika svår. Motståndet kan vara olika svårt. Förväntningarna på det kan vara olika svårt. Den disruption eller den förändringsresa du är på, den kan vara olika svår. Men det enda som händer då är att det här med laget blir ännu viktigare. Det blir, alltså, ju svårare det blir, ju viktigare blir laget för dig. Och då är det ut på marknaden att ragga nya lirare. Det får man också göra ibland. Det får man också göra. Ja, Ja. absolut. Det kan ju vara nödvändigt. Det kan vara helt nödvändigt. Ja. Och jag har ju gjort det ganska många gånger av den anledningen att dels har jag gått in i roller där man har behövt göra transformationer och där man har liksom behövt göra en slags restart av det hela. Sen har jag ju dessutom flyttat så många gånger, så när jag kom till Miami och skulle bygga ett team, ja, men då kände jag ju ingen i Miami. När jag kom till London så kände jag ingen i London, utan då ska man ju verkligen strategiskt och ordentligt göra det jobbet. Att vad är det vi ska uppnå? Vad ska vi? Hur ska ett sådant lag se ut? Var finns kompetenserna och hur skapar vi rätt energi som du är på här i den här gruppen? Och att bygga det laget är ju ett kontinuerligt jobb. Att bygga ett lag är ett kontinuerligt ledarskapsjobb, precis som det är på som Kurre Hamrin. Det är inte så att du sätter en laguppställning och sen så kan du nästan gå därifrån. Det är inte att bygga ett lag. Nej. Idag då, om man tittar på hur utvecklingen går ju med superfart, det går ju extremt fort. Om du tänker lite grann på nutidens ledarskap, finns det skillnader idag eller är det samma mekanismer som råder, tycker du? Nej, men jag tror att ledarskapet har ju blivit... Först ska man säga så att ledarskapet, precis som alla andra kompetenser, måste man utveckla. Så även om man var en duktig ledare för 10 år sedan kan man... När jag hör det blir jag alltid rädd när de säger, men jag har varit chef i 20 år, det här kan jag. Det är också en färskvara. Det är också en färskvara, så man måste hela tiden bygga på det. Sen så tycker ju jag då, som hade lyxen att börja när det var enklare att vara ledare, tycker jag, det har blivit mycket mer komplext. Förväntningarna på dig som ledare är ju mycket, mycket större. Och sitter du, vare sig du sitter, tänker jag, i politiken eller näringslivet, det är så många stora frågor som nu har blivit komplexa, som alla förväntar sig att du är en del av att lösa. Så är du börs-vd idag så ska du inte bara rapportera på din kvartalsrapport och ha bra siffror, utan du ska vara med och rädda klimatet, eller hur? Och du ska ha, dina mångfaldssiffror ska vara in place, och du ska ha en åsikt om olika konflikter, och du ska ha slutat att skeppa till en marknad, du ska börja skeppa till en annan marknad. Det är hur mycket komplexitet som helst som inte fanns där för 20 år sedan. Ja. Och då blir ledarskapet svårare. Jag tror det kräver mer av dig, och det kräver väldigt mycket mer av att du verkligen har byggt det här teamet. För är du fortfarande ensamvarg så tror jag nästan att det blir omöjligt. Men räcker teamet idag eller behövs det andra stödfunktioner eller personer i ens omgivning som dagens ledare med tanke på hur det ser ut? Ja, det tror jag. Alltså det är också en väldigt bra fråga. Jag tror att för många ledare så är det ju en ganska ensam position också att vara ledare. Ofta sitter man med precis det som vi är på nu. Det kommer liksom en stor konflikt till, eller ny lagstiftning eller ny rapportering, och jag som precis håller på att försöka få affären att lyfta eller kapitalanskaffning eller vad det är för någonting. Det är ju så otroligt många frågor, så jag tror att det har blivit jag hade det när jag var ung, hade jag både externa och interna mentorer och coacher. Jag tror det har blivit ännu viktigare att man faktiskt ser till att man har någon som man har som sitt bollplank, och har någon som man kan faktiskt, för det är så stora frågor. Och det är påfrestande också. Det är påfrestande, och det är absolut inget svaghetstecken, tvärtom. Så är det faktiskt att inse att man också behöver de här perspektiven, det tror jag definitivt. Men sen tror jag också, vi pratade lite grann här tidigare idag om ekosystem. Jag tror att, och de är ju på riktigt nu, alltså det är inte så att ekosystem som att det är inte bara de som ska vara mina leverantörer eller jag ska vara deras leverantör, utan det är ju på riktigt att man måste vara mycket mer öppen, tror jag, och tänka, vem behöver jag ha i mitt ekosystem för att det ska fungera? Och där tittar jag till exempel på talanger. Vilken typ av talanger behöver komma in så småningom? Vilka typer av skolor måste jag ha kontakt med? Vilka typer av organisationer? För att den typen av talanger ska kunna flöda in i framtiden som inte gjort tidigare. Så jag tror att man behöver tänka hjälp och connection points på mycket bredare sätt. Men hur mycket handlar det då om att man uppfattas som ett attraktivt företag eller ett bolag som många vill jobba? Vi ser många exempel på det nu, dit människor söker sig. Ja, absolut. Framförallt inom techbranschen. Ja. Hur jobbar man med just den kulturen? Jag tror att jag tror att det kommer inte bli mindre viktigt. Det finns också någonting i, när allting är så rörligt, att även om inte du kommer stanna ett helt liv på ett företag, den tiden du är där, så tror jag samhörigheten betyder någonting. Så att jag tror absolut man kommer bli mer, om man kan välja, mer medveten om vad vill jag vara nu? Vill jag vara på det här företaget i några år till exempel? Nej, men jag tror att det är, om jag ska min erfarenhet av det är att väldigt många människor vill
veta var man är på väg. Vad är verkligen syftet med den här organisationen? Och ofta när folk har spontant sökt in i mina organisationer så har det varit så här, ja men det är så spännande när ni pratar om er resa, den vill jag gärna vara med på. Ja. Den tror jag man ska liksom, att man har sin flagga någonstans och att man vet lite grann, eller man känner hur den här resan ser ut, man kan inte veta exakt hur den går. Och att man pratar kring det. Det tror jag har en enorm attraktionskraft. Och det andra är tror jag att man faktiskt lyckas både med att verkligen på riktigt leva sina värderingar och samtidigt behöver man skapa resultat. Man kan inte göra antingen eller. Folk vill också jobba i organisationer som lyckas. Så att det här med att man ska välja på något sätt, lever vi värderingar eller skapar vi resultat eller har vi hållbarhet? Man kan inte plocka bort det ena för att de där, och det, återigen så blir det mer komplext i ledarskapet. Du kan inte välja bort det tror jag. Ja, men kakan ska bakas och den Ja. innehåller både bakpulver och mjöl och lite smör och salt. Och oavsett vilken affärsidé du har Ja. så kommer den inte vara hållbar om inte du skapar en positiv bottom line. Så du måste hitta din affärsmodell och den tror jag är viktig även för talangattraktionen. Finns det något gemensamt? För jag har pratat med andra ledare genom åren och det landar i några sådana här ord, öppenhet och transparens. Och det kan låta klyschigt och de här bitarna, men utan det fungerar det eller fungerar det inte? Om man inte har de här ledorden eller lever de här värderingarna. Ja men precis, jag tror det är exakt det som är saken. Jag tror att dels behöver man prata i sin organisation om vad är våra värderingar, vad ska vi stå för? När vi känner att vi är bra, när vi kan verkligen leva den organisation som vi vill vara och leverera på det. Hur är vi då? Är vi transparenta? Är vi samarbetsvilliga? Har vi höga mål och ambitioner eller vad vi nu har för någonting? Jag tror att man måste prata om det så man bestämmer sig, men sen handlar det om att leva det. Och det där är ju lättare sagt än gjort och det ska man testa när man har motgång. För det är väldigt enkelt att leva. Förklara. När alla medvindar blåser och din kvartalsrapport är fantastisk och alla älskar dig, investerare, analytiker, vem det nu än är, kunderna, alla tycker att du är fantastisk, talangerna vill jobba hos dig. Det är inte så svårt att säga att men vi ska vara transparenta, vi ska göra ett kommunikationsmöte till och vi ska ha fika på onsdag eftermiddag och jag sitter 2 timmar och pratar med. Det är inte så svårt. Men när det är precis tvärtom, när alla tycker att du inte levererar, när kvartalsrapporten inte kommer in som den ska, kunderna är missnöjda, det är otrolig stress på kostnadsläget, du är pressad och du har styrelsen som ringer dig och alla möjliga saker. Det är inte så lätt att leva på det viset. Så att det man ska stå för ska man testa och säga det här kan vi stå för när det blir tufft. Men får jag fråga, när det går så där bra, det vinner seglen och så här, kvartalsrapporten ser bra ut och börsen stiger eller vad det är för någonting. Som ledare, har du kunnat njuta av den tiden eller har du haft blicken att det kan komma motgång? Förstår vad jag menar? Ja. Så att man verkligen får suga i sig av den där framgången, för det är ju också viktigt. Ja, det är jätteviktigt. Ja, alltså jag tror en del ledare, det är nog lite personligt, en del ledare suger kanske i sig lite för länge. Ja, okej. Och då kommer det ju då kommer det alltid någon och försöker köra om en så att säga. Ja, det finns nog. Sen finns det de som kanske är väldigt paranoida på grund av att ha haft de erfarenheterna så att man bara liksom för du vet att när du har levererat någonting bra så höjer man oftast förväntningarna dessutom så du ska leverera ännu mer så att det blir bara mer. Så där tror jag jag har fått använda jag är lite dålig på att fira till exempel, så då har jag fått använda min organisation och verkligen påminna mig, det här var fantastiskt, nu måste vi stanna upp och ge jättemycket cred till organisationen och teamet för det är ju jätteviktigt. Och jag brukar säga så här när det gäller de här sakerna som du är på nu, speciellt när man gör stora förändringar. Om man tänker sig en balansbräda så står det stolthet och glädje här och så står det lite engelska, sense of urgency, liksom den här driven för att fortsätta förändringen, den är här. Och om en organisation är jättehög på stolthet, glädje och jättelåg på den här driven med sense of urgency, då kommer du inte ha någon långsiktig bra framtid. Okay. För då kommer du vara alldeles för bekväm och du kommer inte faktiskt driva för nästa. Om det är tvärtom, du har liksom ingen stolthet och glädje utan du har bara, du stressar du sönder din organisation. Ingen kommer vilja jobba där och du kommer själv antagligen inte vara speciellt bra. När du får balans i det, då kan du känna den här glädjen, stoltheten och samtidigt känna att fantastiskt, hur vinner vi nu nästa? Hur vinner vi nästa liksom milestone, vad ska jag nu? Och den balansen tror jag är oerhört viktig. Men om har det varit företag där vippbrädan har varit för mycket åt ena eller andra hållet? För då blir det lite grann ditt ansvar här nu att nu är det det har jag absolut varit. Se till att den här brädan kommer i våg igen. Ja, och det har jag har varit på båda. En sak man har varit i tech, det är att man har tidigt fick erfarenheten att gå från
zero to hero och hero to zero på väldigt korta tider. Ja, För det går det låter väldigt, väldigt obehagligt, snabbt. tycker Ja, jag. det är jag kan känna så att det känns i magen när jag tänker på det. Ja. Faktiskt. Men då lär man sig det där liksom att jag måste hela tiden, jag måste parera det där. Många organisationer som inte har klarat sig har ju gjort det, inklusive mobil. Om man tittar på mobilbranschen idag efter iPhone disruptade hela mobilbranschen. Det var ju ingen som trodde att Nokia med 40% marknadsandel och med hela sitt ekosystem i fungerande, hela sin distribution någonsin skulle kunna tappa. Varför gjorde man det? Man var helt övertygad om att man inte kunde tappa det. Och man var alldeles för nöjd. Man var förnöjd. Man var alldeles för satt still nöjd i och båten precis, man satt... Vi har en bra grej, det här Exakt. kommer att Ja, funka av sig ja, själv. ja. Ja. Det var spännande, för det du pratar om är mycket sådana här mellanmänskliga grejer, individer emellan, människor, inte så mycket siffror och strategier, utan mer hur vi är med varandra. Ja, men jag tror ju att och jag har jobbat för 2 stora amerikanska bolag där det är mycket siffror och det är väldigt mycket KPI, så de skulle vi kunna prata länge om. Jag tror alla blir ganska uttråkade, men jag tror att det där är table stakes i ledarskapet. Det är inte så att du kan tänka att det där ska vi inte hålla på med, det är någon annan får fixa. Som ledare så är det är klart, ska du växa 20% och du ska växa 5%, hur ser dina resultat ut? Det ska du bara vara överens om att det är det här vi kör mot, det här är vår gameplan och så kör man mot det. Men det är inte det man pratar om hela tiden. För det där, för mig är det ett resultat Ja. av att du gör rätt saker på rätt sätt. Det är inte det, alltså du kan prata om de sakerna varje morgon och kalla till ett morgonmöte varje morgon, du kommer inte ändra någonting. För det är en outcome av att du gör rätt saker och att du gör det på rätt sätt. Och det är det jag fokuserar på. Jag förstår, så att då, om man bara kokar ner det lite och gör det väldigt förenklat, människor mår bra med det de gör. De vet vad de ska göra och då levereras det. Ja. Ungefär så. Ja, ungefär så. Ungefär Det är så. skönt när du förenklar. Kom ihåg att ni hörde det. Podden heter Jämtopia, den går att prenumerera på såklart. Du, internationellt då, står sig svenskt ledarskap där ute globalt? Ja, men jag tycker att det är jättespännande. Jag har ju då jobbat med ledarskap i olika kulturer, vilket har varit roligt, för då har jag fått lov att definiera min egen stil lite grann, som man får när ingen vet hur de ska förvänta sig. Jag tror det finns jättemånga bitar i svenskt, om man nu kallar det liksom svenska ledarskapet och svensk modell, som står sig väldigt bra Men internationellt. passar vi in överallt? Vi har ju som olika bilder, Ja. en del är ju fördomar, Ja. så en stenhård, vi Ja. hade på ett amerikanskt företag, Ja. peka med hela handen, annars är det bara att gå hem, och så vidare. Men när vi Nej. kommer då som svenskar med Ja, men ett annat mindset. Ja, men jag tror att om man tar dem på 2 olika perspektiv. Om man tar på svenska bolag som är internationella, som finns ute i världen, så är det ofta väldigt attraktivt att jobba på svenska bolag för de som jobbar lokalt. För att det är en mänskligare, tror jag, ledarskapsstil. Om man nu generaliserar vi grovt här, men det är en mänskligare ledarskapsstil och det är mer samarbeten. Och man är kanske ganska ovan vid konsensus som jag kan tycka blir för mycket, men som man kan tycka är ganska trevligt om man inte är van vid den stilen. Ja. Om man nu tänker tvärtom, att man går in i ett amerikanskt bolag som jag gjorde i USA till exempel, där allting är väldigt amerikanskt kring en. Nej, men då kan man inte gå rakt in och bara köra sin egen stil. Jag gjorde det i min första, det var nog min andra session i USA. Vad spännande. Då det var jättespännande. Jag tycker det. Nej, men det gick så där tills jag kom på vad som saknades. men då gick jag in i ett väldigt, väldigt amerikanskt team, dessutom ett New England team som liksom Massachusetts baserat, och de var väldigt tajta. Och körde min stil som är väldigt mycket så här, nu ska vi liksom sätta flaggan, bestämma oss var vi ska gå någonstans och vi ska co-create och vi ska bygga samman teamet och såna här grejer. Och jag kände att det kom ingenting tillbaka. Jag körde 2 sådana här rundor och jag hade till och med en extern hjälp in, vilket jag ofta har haft, och ingenting hände. Och så var det en kvinna som jag liksom fick kontakt med, så jag kunde plocka undan henne. Jag var ju helt ny i Boston. Och frågade henne liksom, vad är det som händer? Och då så säger hon så här till mig, det här var jätteintressant. Och så säger hon så här, helt ärligt, det sitter ett team här och undrar om de verkligen har valt rätt person. För de hade då skickat mig från London till Boston, senior vice president, första kvinnan, första icke-amerikanen på den positionen. Och de bara, det är ju en jättehög position och du verkar ju inte veta vad du vill. Du verkar inte veta. Nej, jag verkar inte veta vad jag vill. För Du jag gick inte in och sa vad de skulle göra, vilket de var vana vid. När det kom ny chef så var man liksom, nu ska jag visa vad vi ska göra. Så då fick jag ju, och det här var ju helt förlösande för mig. Så det insåg jag att hela min stil, som var inte bara svensk, vi hade ju ändå kört den på rätt många ställen, men mycket mer internationella team, blandade team. Det här var ett väldigt nordamerikanskt Boston-team. Då fick jag ju lära mig att okej, de tror att jag inte riktigt vet någonting. Och så fick jag ju gå in och ta den diskussionen öppet med dem och säga, jag har ganska många uppfattningar, men jag är inte säker på att de är helt rätt. Och jag skulle vilja höra precis vad ni tänker nu. Och jag skulle jättegärna vilja att vi co-create den här vägen framåt.
Och sen så hittade vi varandra i det och sen så fick jag hitta lite nya lagspelare som du sa Ja. och vissa stannade kvar och så blev det ett fantastiskt team. Men det var en otroligt bra läro på det ämnet som du sa, Ja. att det finns förväntningar på någonting och när man är någonting helt annat. Det blir också en föreställning när man möter dig Ja. om hur du faktiskt är. Eller man skapar sig en bild Ja. av att hon vet inte vad hon Nej, håller på med. hon vet nog inte vad hon håller på med, så därför hon inte säger vad hon tycker vi ska göra. Ja. Vilket ju inte alls hade med saken att göra, men det var en väldigt... Men så vad att- härligt att du kunde vända liksom Ja. den där återkopplingen till någonting kraftfullt istället för att gå hem och deppa. Ja, nej, det blev otroligt bra. Och jag är ju väldigt tacksam, jag är fortfarande i kontakt med den här kvinnliga chefen som gjorde det här. Jag är väldigt tacksam för att hon var modig också och gav mig ärlig feedback Ja. när vi inte kände varandra så mycket. Men det är väl ändå att jobba med öppenhet. Det jobbar med öppenhet och det här med feedback är ju den bästa gåvan man kan få. Det ska man alltid tänka när man ska ge ärlig feedback också. När man själv kan tycka det är obehagligt, så för den personen man ger det till så är det faktiskt den bästa gåvan man kan ge. Ja. Och ibland måste man fråga efter feedback. Och ibland får man och det har jag gjort jättemycket. Ja. Det är en väldigt bra knep. Fråga efter feedback. Ja. För det är inte alla som Nej. jobbar på det sättet. Nej. Så då vill man ju gärna veta Ja, hur det går. precis. Ja, Ja, vad trevligt. verkligen. Du, innovationer då, för det antar jag att du har varit nära hela tiden. Och innovationer kopplat till ledarskap. Hur ska man stimulera liksom innovationsviljan och framåtrörelsen och det där? Ja, det är också en väldigt bra fråga. Och jag tror vi kan komma tillbaka till det här med svenska bolag sen. Men det är ju otroligt viktigt. Och jag tror att den ena är att jag tror att vi måste bli duktiga på att sätta de där liksom, ja men här någonstans är visionen, här är vårt syfte, hit ska vi har höga ambitioner, vi tror vi kan driva den gröna omställningen för Norrland, ja, men sätt dina höga ambitioner. Och sen att man skapar ett klimat i organisationen där man verkligen samarbetar. Och då menar jag inte samarbeta i sina silon, utan jag menar att man verkligen samarbetar i en organisation så här och att man vågar samarbeta utanför organisationen. Okej. Det tror jag är, och då måste man göra ganska mycket som ledare så att man inte känner att man tvivlar på att folk jobbar, för det kommer vara massa saker du inte har kontroll över, för du vet inte när det händer. Innovation kommer inte på måndag morgon 9:00 innan du ska ha möte, det kommer när det kommer. Så det handlar ju väldigt mycket återigen om hur agerar du i de processerna. Sen så tror jag ju också att innovation vid något tillfälle så ska ju, det är inte så att, liksom att det bara ploppar upp en massa saker, kommer ju företag gå under, utan man måste ändå ha liksom någon Man slags kan process. inte ta hand om allt. Nej, man kan inte ta hand om allt, utan det måste länka på något sätt till vad man handlar om och sysslar med. Och sen vid något tillfälle när man rullar igenom det här så är det, ja men nu bestämmer vi, ska vi skala detta eller ska det här plockas bort eller knoppas av till någon annan? När vet du när någonting ska skalas upp då? Det vet man inte alltid, men en väldigt viktig sak tycker jag, det är ju att jag tänker på innovation så här att antingen så löser det ett kund eller miljö eller löser ett riktigt problem som vi ser, man bara känner det här löser någonting riktigt stort. Eller så löser någonting som inte vi vet om ännu är ett problem. Och när man säger att så här skulle man ju kunna göra. Okej. Vi skulle ju kunna sköta transporten i fjällen på det här viset om vi hade detta till exempel. Och bara, okej, det här har ju ingen tänkt på. Och den måste man också vara öppen för. De är ju väldigt olika. När det är känt sak så kan man ju enkelt testa det och då kan man ganska snabbt säga, eller relativt snabbt säga, det här tror jag vi sätter pengar på. Nu kan vi skala. Den andra är ju svårare. Jag förstår. Behöver det finnas ramar eller kan allting vara tillåtet eller ska det finnas gränser? Ja, men Förstår du? ja. Alltså hit men inte längre, eller det går bra om det går utanför den där linjen men inte för mycket. Nej, men jag tror inte man ska inte boxa in det för mycket, men man ska också bygga den typen av självledarskap att man känner att, ja men nu vet jag inte om jag är liksom, nu är jag ute på någon annat isflak här ute som inte har med oss att göra. Jag ska nog gå och checka in med min ledare eller några andra är detta liksom, så inte jag håller på med det här i 2 veckor till och så känner jag att jag faktiskt är på det är mycket, många av de sakerna vi pratar om nu har ju mycket självledarskap i sig också. Det är de här kontrollpunkterna mellan varandra. Precis, och att man faktiskt förstår vad handlar vi om och vad är det vi egentligen ska göra, och då går jag och checkar in liksom. Ja. Det var härligt att prata med dig, Helene. Om du fick avsluta med några så här riktigt goda råd till framtidens ledare i det här landet Sverige. Vad skulle det vara? Ja, men jag tror ju då att
Jag är då övertygad sen så några år tillbaka att jag tror att framtida ledare tror jag ska bygga sitt ledarskap på allt det här med KPI och så. Det är table stakes, det ska man göra, det ska man bli duktig på, man ska kunna läsa sin resultaträkning och allt det där. Det är table stakes, det ska man bara liksom ticka av det där och se till att det blir gjort. Ja. Men jag tror man ska bygga sitt ledarskap kring egentligen 2 parametrar. Och det ena handlar om det här med syfte, riktning, förstå varför vi är här och bygga värderingarna på det. Det är väldigt, väldigt attraktivt för talanger och för kunder faktiskt. Och den andra benet i det är faktiskt att ha en stor portion technyfikenhet. För att nästan ingenting idag kan fixas eller byggas eller skapas utan att man använder sig av teknologi på något sätt. Så de 2 benen skulle jag fundera på, hur får jag dem in i mitt eget ledarskap? Och sen så tror jag ju att det finns, och nu förenklar jag jättemycket, men jag tror det finns 2 egenskaper som tillsammans är en väldigt bra komponent i gott ledarskap. Och det är en kombination av mod och ödmjukhet. Har du något råd till kvinnor som vill vara ledare för att vi går lite baklänges i Sverige? Ja, det är förfärligt. Ja. Vad tänker du kring det? Ja, nej men det där är ju väldigt sorgligt att jag skulle ju förvänta mig att Sverige var mer föregångsland på den punkten. Ja, vad tänker jag om det? Nej, men dels så tänker jag så här att man ska se till att man omger sig av nätverk, bollplank, coaches och så vidare, så man faktiskt kan se till att man inte tappar sitt självförtroende i det. För att jag har varit ensam kvinna i de här rummen så många gånger och det kan vara svårt. Så jag tror man ska se till att man stärker sig själv hela tiden. Och sen så tror jag faktiskt att det också handlar om att välja sina arbetsgivare. Jag har haft fantastiska chefer som har stöttat mig och som har gjort att jag har blivit befordrad och fått nästa jobb. Och känner man att man inte är där och inte kan påverka det, ja, men då finns det andra som förtjänar det. Ja. Kloka ord. Och det får bli slutorden, Helene Barnekow. Mycket tack för att du kom hit och gästade Jämtopia. Hade du kul? Tack själv, det var väldigt kul att träffa dig. Ja, härligt. Tack. Och därmed så sätter vi punkt för det här avsnittet. Och vill man prenumerera så söker man upp podden. Där poddar finns, det vet. Men en applåd är vi väl värda, tycker jag.